And you're coming to the football. Hej allihopa! Välkommen till Gissa Alvar. Jag ska gå till hit och sen hoppa över en sen ska jag upp i soffan. Men först ska jag upp i soffan. Sen ska jag gå in där och sätta mig. Det kommer jag klara det? Eller inte? Och nu ska vi se. Okej. Så.